flipping, flipping, and I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom. Ja, vad väntar idag då, grabbar? Ja, jag ska köra i Theodor på bandet här. Jag ska köra intervaller. Är det en comeback på G? Vi ska testa Jens schema här på intervaller. Klarar jag det, då blir det comeback. Vad brydd jag blev nu. Vad är det som krävs? Vi har, ja, det är väl i stort sett 8 grader 12 km i timmen i 5 minuter. Jäklar. Så grejer jag det nu, då är jag bättre än när jag var aktiv. Så då är det dags att komma. Då blir det comeback. Jajamensan. Bra. Har du? Jag vet inte fan, det var stort som ett hus det här bandet nu. Närmast i säsong. Tappar lungkapacitet. Ja, vi kör igång. Vad har du kört då? Vem är bakom kameran? Ja, men jag har ju redan visat mig. Hallå? Ja. Ja. Det är kö. Det är på bandet. Hög, vad säger man? Det här bandet är... Det är högtryck på den här. Så framförallt när det ser ut så här ute. Jag tror jag vill stå där. Det ser ju. Du ska inte stå på bandet då. Springa bredvid. Ja, vintern närmar sig. Idag är det den... Vad är det för datum idag? 20 va? 21 kanske. Nej, 20 kanske. Du går händelserna i förväg du, Theo. Han är så himla taggad på ny säsong. Ja, nej men det blir bra. Lycka till. Tack. Det ryktas om att du är i form. Att du blir vass i vintern. Ja, det är tur att det bara är ett rykte då. För det stämmer inte än så länge. Du får försöka leva upp till det ryktet. Ja. Huvudsyftet och är här idag, det är ju att klippa med. Det är ju bara bonus. Att bandet var ledigt. Ja, det var bara bonus att bandet var ledigt. Det ryktas om, kan det vara Jasser? Japp. Det blir det. Är något du rekommenderar? Ja. Något du rekommenderar, salongjassen? Mycket bra, drop in 150 spänn, 10 minuter, max, 7 kanske. Snacka om effektivt. Ja. Och då blir man lika fin i håret som Burre. Mm. Riktigt Burr. Ja, men kör hårt då. Tack ska du ha. Grabbar och flickor tänkte jag säga. Så. Ha det. Over and out. Här i Östersund är det lite snö, ja. Det var det inte hemma i Åsarna. Ja, men det där gick ju bra. Lite tuffa intervaller på bandet. Och det passar väl perfekt en sån här då det ligger lite snö på marken. Så det kändes faktiskt bra. Så nu ska jag leta och åt mig lite lunch här och sen klippa mig när jag får hem till Åsarna igen då. Och ska väl ut och träna någonting i eftermiddag också. Löpning blir det. Gött att få det här gjort. Skönt när man är klar med tuffa intervallpass. Utan två punkter oberoende av varandra då. Där, vad är där nu då? I 9,0. Ja, det är det. Ja. Måste vi ha en kontrollmätningspunkt också då. Det här är icke i hjulspår då. Ja, det är exakt 9. Ja. Mm. Det är gött då. Ja, dagens datum 21 oktober va? Ja. 7. Vilka våldsamma mängder. God dag. Jag har precis anlänt här till Vårdalen för årets första snöläger. Jag har precis käkat och kommit in här på rummet. Det är torsdag kväll, klockan är 7 snart. Ja, imorgon börjar lite skidåkning. Det var vitt här ute nu när vi kom hit. Har snöat lite hemma också, men det var lite mer snö här. Och mer än så händer inte idag, så vi får väl filma imorgon då, ifrån första passet ute på spåret. Taggad.
kanonfina spår idag. Klar. Det var 3 timmar in på kompot. Ja. Fina spår. Fint, fint. Fin rygg. Jag fick dra. Vad sa du? Jag fick dra halva. Ja. Halva passet. Nu är det dags för dagens andra pass. Nu har solen tittat fram också lite grann, så det var väl trevligt. Men det blir väl mörkt snart igen. Klockan är snart 4, så att det är nog inte många minuter där uppe. Ska även testa lite skateskidor också med vallaren. Åh, jäklar. Hur är formen, Linsson? Men vad fan, jag håller på att slå ihjäl mig. Vet du, Jens, du är precis från de här mediajävlarna som inte lär sig att man inte ska köra samma fråga hela tiden. Då får man ingen nytt svar. Ja, den är bränd som vanligt. Jaha. Ska vi ut och mata nu? Mm. Klar med fartpasset vi hade här idag. Vi körde, ja, det var kanske nästan 70 minuter hårdkörning. Uppdelat på 7 olika intervaller och lite blandat stak och klassiskt. De tog runt 10 minuter. Så det var första fartpasset på snö för år. För er som inte insåg det, så var det Ebba som filmade på intervallpasset i Östersund förra veckan. Ja, förut här i veckan. Ja, och jag glömde säga en sak. Ja. Tusen tack. Lyssna på Mellan himmel och skidspår. Vad sa du? Mellan himmel och skidspår. Precis. Min och Lisas podd. Podcast. Det glömde jag säga. Har det gått bra? Ja, väldigt. Första tröskelpasset snö. Ja. Men nu ljuger du lite. Nej, skoja. Ja. Men för det här läget. Vilket roligt skämt. Hehehe. Nej, men. Nej, då blir det inget tröskel när man kör med Fredrik. Ja. Nej, men det gick bra. Jag låg bra i laktat också. 3,1, 3,7. Perfekt. Perfekt. Nu är det dags för lunch. Klockan är 10:30. Lunchen öppnar då, så nu ska jag väga och kika vad det blir för gött idag då. Som ni såg så bjöds det på en riktig svensk klassiker. Det var köttbullar, potatismos och brunsås. Det var riktigt gött. Och som sagt riktigt svensk husmanskost. Så nu tog jag med mig en kopp här på rummet. Jag tror inte man får göra det egentligen. Får gå tillbaka med koppen sen. Men nu ska jag lägga mig och vila. Så vi syns under eftermiddagspasset. Nu så. Nu är vi redo för löpning. Vi premiär med nya pannlamporna. Det blir nog bra. Det är plusgrader nu. Inte lika fint väder som igår på första dagen. Kör där för det. Är du redo? Ja. Kom här bara kan. Ska sätta fast den. Jag gjorde någonting. Du är den direkt på hubba eller? På någon dall. Nej. Jävlar. Så. Perfekt. Är vi... Det är perfekt att ni är med i pannlampan, då slipper jag. Ja. Då drar vi. Ja. Yeah. Då drar vi.
så är det mysigt. Hej. Riktigt koselig det. Fint ser det. Så där ja. En fin tur. 2 mil sprang vi. Det var lite olika vad folk gjorde nu här på eftermiddagen. Vissa vill springa och vissa vill åka skidor. Ja, nej, jag tycker det är gött att hålla igång löpningen lite grann, så jag valde det här på eftermiddagen. Men den här vloggen är slut här. Vi ska vara kvar här en vecka till i Vårdalen, så hela nästa veckas vlogg kommer ju bli härifrån då. Så det kommer väl förhoppningsvis bli mycket träning och lite annat stök att filma. Nu ska jag hoppa in i duschen och käka. Riktigt hungrig faktiskt. Tusen tack för att ni har kollat. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen. Så blir jag väldigt glad, så som jag brukar tjata om. Men jag är grymt tacksam att det är så många som prenumererar och kollar. Så fortsätt med det. Ha det bra. Hej då.